Är det något som liksom två tvillingtjejer som spelar i samma lag? Och bredvid varandra i backlinjen. Jag tycker det märks. Ni verkar väldigt samspelta. Ja, det är vi. Ja. Har ni spelat i samma lag hela tiden eller? Du kan ju svara. Kom lite närmare så hörs det. Nej, men vi har spelat ihop hela livet. Hela alltså livet. Bredvid varandra också. Så det är nog därför vi är samspela. Och när hur gammal var ni började spela då? Alltså vi började spela i lag när vi var typ 13 kanske. Ja. Men sen vi var 7 år gamla. Okay. Hur länge har ni fått platsen här i A-laget då? Vad blir det? Vår andra säsong. Vi var i Kalmar förra året. Aha. Men flyttade hem efter ett halvår. Ja. Och, vad är det för moderklubb då? Moderklubb? Ja. Ett lag som kallas för BK Tennis. Aha, var ligger den sånt då? Linköping. En äkta sjösk. Ja. Ja. Vad tycker ni om säsongen så här långt då? Alltså vi är nöjda. Men ja. Jag tror vi kan vara ännu bättre. Men det kommer. Vi har vunnit alla än så länge. Så det är bra. Verkligen. Men det är extra tufft också när det är enkelt. Ser det är inte så stora marginaler. Nej, alltså man får ta en match i taget för mera. Mm. Ta det som det kommer. Men nu snackar vi försvaret då. Ni har hållit, hörde jag snacka här, ni har hållit nollan 3 matcher idag. Mm. Va? Målvakten också. Ja. Ni är bra backlinjer. Vi är ganska stabilt på försvaret. Vem var det som var ytter för er? Det är jag. Du rann igenom en gång på kanten också. Mm. Så jag. Gillar att vara offensiv ibland. Ja, precis. Vad gör ni på dagarna när ni spelar fotboll? För alla amatörer spelar i damfotbollen. Vi båda pluggar. Aha. Samma utbildning. Som samma klass. Ja, precis. Och jobbar extra på skolan. Okej. Vad pluggar du då? Arbetsterapeut. Jaha, spännande. En bra framtid. Ja. Okej. Hur mycket är ni kvar då? På... Ja, 2,5. Jag har precis börjat. Precis börjat. Mm. Ja. Tack för oss. Lycka till tjejer. Jag kommer tillbaka. Ja, mot Enskede och Bo. Yes, ja. Du är välkommen. Tack.